Tjena, har ni hört om den nya europeiska utmaningen? Den kallas det Barcelona Gold Retreat. Självklart så ligger det lite prestation bakom det. Men om du gör en plan och jobbar hårt så kommer du verkligen klara det. Om du lyckas så garanterar Vemma dig en lyxig VIP-resa ner till en av världens vackraste städer. Vi ses i Barcelona!